alltså nu undrar ni nog precis exakt var jag är. Ja, det måste jag ärligt säga att jag har ingen aning om själv vilken adress jag befinner mig på. Men det är så här att jag är just nu på ett B&B i Danmark. Alltså Köpenhamn, kan ni fatta vad jag är här? Alltså det är helt sinnessjukt. Ja, den här vloggresan som skulle egentligen vara i Stockholm blev alltså flyttad hit till Danmark. Så nu är jag här. Så, resan gick jättebra men jag höll på att få spunk verkligen när vi skulle genom tullen där på tåget. För jag höll på typ dö. Man bara kom genom tullen och så sen stannar tåget. Och vips vad det är så är det passkontroll med en massa militärer och de... Jag vet inte, jag blev lite spooked. Men de bara, okej, du svensk, move along, move along. Sen hade tåget kört iväg. Så jag stressade lite över det också. Men på andra sidan, tullkontrollen då, så stod tåget, jag hade kört fram dit, så man fick kliva på. Så det är bra för er att veta om ni ska åka tåg till Danmark. Det är liksom passkontroll vid flygplatsen. Så ta med er passet. Så då skulle jag möta upp då med den jag ska blogga med här i Danmark. Typ det bara en kar nu, alla andra har redan hunnit sticka. Lite otur var ju då att de andra hade ju haft värsta drickkalaset, kan man väl liksom säga. Så att de var alla lite hangover och sådär, om man säger så. Vad heter det? Bakfull tror jag. Ja, det gör det. Så, på den vägen blev det. Ja, när jag kom fram så var han totalt bakfull så han stöp i säng. Så jag har typ haft hela det här bibliet för mig själv hela natten. Jag har duschat och alltså duschen den är katastrofal, jag ska visa er sen. Och golvbräderna, alltså det är mycket vansinne, jag dör. Det är helt sinnessjukt att de knakar. Ni hör väl att det knakar jättemycket. Och det som smäller det är alltså nu, han som jag ska vlogga tillsammans med, han gick och skulle duscha. Ja, exakt. Ni ska få träffa honom också. Nej, vi är inte pojkvän, flickvän. Nej, det är inget sånt, jag vill påpeka det på en eller gång. Inget sånt, okej, okay? Vi är bara fruktansvärt goda vänner, ja okej. Okay. Så jag tänkte att nu, låt den här vloggresegrejen börja! Nu medan han duschar så kan jag faktiskt passa på att visa placet. Ja, här är alltså där jag sov, ihopkrupen, där liksom. Och sen sov jag en stund här ute också. Det är väldigt varmt och soligt och man bara, shit, jag dör. Jag tror jag får ta ur kontaktlinserna faktiskt av mina riktiga ögon. Det bränner. Det är skitmysigt med den här ljusslingan. Den hade jag tänd igår. Oh. Då ska vi se om vi hittar något intressant. Alltså det är som den värsta lägenheten så här. Och de har en, titta, en full kroppsspegel. Man bara, ja, jättehärligt. Då kan man se hur rumpan ser ut. Ja. Väldigt välutrustat kök. Där de har typ allt man bara kan tänka sig att vilja ha. En espressomaskin, you name it, brödrost, tvättmaskin. Ja, det är faktiskt bra. Sen sovrummet där han sov där. Eftersom han var så fruktansvärt bakfull igår så sa du tar sängen. Alltså det är ju en dubbelsäng så först hade vi tänkt dela, platoniskt dela. Men nej, alltså jag vet inte. Jag och andras sängar, det går liksom inte. Jag vill liksom sitta upprätt när jag sover. Men alltså utsikten, den är sagolik. Ni, vad mysigt allt det här, eller hur? Det är jättefint. Så då tänkte vi liksom bara gå och handla. Så ni ska få följa med på det. Och sen chilla lite. Vi har ju typ som skaffat presenter till varandra också. Så kanske eventuellt att vi liksom visar er vad vi har gett varandra. Jag vet inte, kanske. Vi får se. Ja, jag har ju inte avslöjat vem det är än. Men det är faktiskt en TikTok-kreatör från Kanada. Ja,
Ni som följer den här danska tjejen Camilla Severin, ni kanske vet vem hon är buddy med. Och att han har varit hälsat på henne. Så då tog jag mig till Danmark och träffade dem. Men jag hann inte träffa alla för de hade redan supa sig fulla typ. Där får man när man inte var med på själva partyt. Ah, ja, spela då. Det går fler tåg. Det går jättemånga till Danmark, jag har märkt. Jag är lite fascinerad över de danska pengarna. Man bara, snälla danskar, är ni medvetna om att någon har pokat hår i alla era slantar? Inte alla, men de väldigt många. Sen har ni ju extremt mycket coins. Typ Sverige strävar efter att bli ett cashlöst land, inte Danmark. Så känner inte jag. Start it and say what happens. I'm gonna speak some Swedish first. Yeah, of course. For sure, and I'll just have a sip and pretend I know what you're saying. Definitely. Hey, nu undrar ni nog säkert vad jag är. Ska jag vara ärlig så undrar jag det väldigt starkt själv. Jag sitter här nu alltså på en balkong. Ja, jag har rest jättelänge känns det som, i tåg. Jag är i Köpenhamn. Vad gör jag här? Vänta, jag ska se om jag kan sätta fast den här ringlighten på något sätt på er. Medan jag pratar så där. Nu sitter den på er. Så vad gör jag här? Jag skulle på en bloggresa i Stockholm. Den blev liksom inte av, som ni vet. Så det blev Köpenhamn istället. Men nu har jag så otur att nu sitter jag här alldeles själv. Och det är rätt så tyst. Det är rätt sent på kvällen också. Så det är inget wifi för tillfället för det är inte påkopplat på B&B där vi är. Men nu är det så här att de andra, de liksom tog sig en rejäl drinketapp igår. Så att de är typ däckade. Så här sitter jag. Ska vi käka en banan, tänkte jag. Så fick jag ett sexpack med cola och lite Coca-Cola Cherry som ingen av dem ville ha. Nice. Sen är det bara jag och en till kvar. Så den här extremt bra vloggresan blev annorlunda. Men alltså Danmark, jag ska visa Danmark imorgon lite grann i alla fall. Inte jättemycket för att det var liksom lite slut på cash när jag kom hit. Man hade bränt allt på sprit. Never mind. Ja, det är kul. Men alltså, det är så härligt att bara göra något annat. Det är så kul som inte sant. Så jag tänkte att jag börjar den här Danmarksvloggen helt enkelt så här. På en balkong. Jag kunde sätta igång en massa lampor som ni ser. Så det är lite nice. Köpenhamn, here I come, liksom. Alltså, det här är underbart. Jag kan visa där inne lite. Fan, det är tyst för han sover. Då är vi inne. Typ en mini-dusch, men jag ska försöka duscha, tänkte jag i alla fall. Sen satte på en pyjama och sova i säng. Liksom bara faller rakt ner på golvet, i en badkar, jätteliten toa. Jag ska duscha och sen så får jag hitta på imorgon. Förlåt spräckten är brumma, jag vet om jag stänger om den. Det är sent. Det blir en dag imorgon. Oh God. So then they're like, do you have anything in your bag that's dense? I'm like,
I don't know. So anyways, they open up the bag and they grab the rock and they start laughing. Oh. And they're like, we see so many rocks, but she's like, we've never seen this. So she's oh, like, really? That is very cool. And then they let me on my way, but I was so scared I was gonna get like that strip search or something. Oh like yeah. So, but no, all was well, so. Oh shit, okay. Yeah, so don't travel with petrified wood through security. No. You will be stopped.